Jag sökte till MOM för att jag alltid varit intresserad av musik och media. Så när jag först läste om utbildningen så tyckte jag att den var helt perfekt. Liksom. Jag kände att jag ville bli mer självständig liksom, i min konstnärliga sfär, så att säga. Att få en vision och att veta hur jag ska få den till verklighet. Jätteviktig del med att gå musik och media är ju att man får så fantastiska kontakter. Det jag gjorde innan var att jag sjöng främst och spelade. Jag har på mycket med hiphop, mycket beats så här, och ja, bara proddat väldigt länge liksom. Så jag har liksom inte pluggat så mycket musik innan, utan jag har bara haft det inom mig liksom. Jag har faktiskt hållit på en stor del med klassisk musik, med klassisk sång eller opera. Det jag är taggad på just nu, det är att prodda mina låtar som jag har skrivit. Liksom. Att lära mig det här SSL-bordet. Vi håller på att gå en kurs och ska snart bli certifierade. Entreprenörskap. Och det är en super viktig kurs för alla som håller på med någonting konstnärligt och vill få ut sin konst. Ja, när jag gick om, då var det verkligen programmering som var oväntat kul. Liksom. Jag hade inte hållit på med det innan egentligen alls, typ så här MySpace styling, liksom. Men inte i närheten av det som jag fick göra på MOM. Liksom. Vi fick en uppgift att göra ett coveromslag till en av våra låtar. Jag tyckte det var en väldigt rolig uppgift. Och så fick jag direkt en speciell låt i huvudet som jag visste att jag ville göra ett omslag till. Ett projekt som jag är väldigt stolt över som vi gjorde för några veckor sedan, det var ett projekt där vi samarbetade med olika konstnärliga högskolor. Jag ser väldigt mycket fram emot att få flytta till det nya huset. Väldigt fina lokaler och helt nya studios här och ja, men så det känns ju jättekul verkligen. Jag jobbar nu på Soundtrap som är online musikprogram kan man säga. Det är typ som GarageBand fast på webben liksom. Jag skulle vilja vara kompositör till olika mediala sammanhang. Och jag hade gärna jobbat inom både media och musik. Alltså jag vill ju ha båda världarna, det är ju bara så. Jag har inget klart mål. Jag vill känna det här pirret. Jag vill göra någonting jag tycker är kul. Jag och Marta har ju en popduo som heter I Am Karate. Vi satsar ju stenhårt på vårt band just nu. Försöker ta oss in i branschen. Och sen så tycker jag det är så grymt att kunna kombinera programmering med musik. Komma åt känslor, som till exempel i där musik, man kanske inte tänker att den märks. Men där den kommer åt den på ett väldigt specifikt sätt liksom, som jag skulle vilja vara med och kila in min musik. Jag skulle verkligen vilja fortsätta med den här grejen med programmering och så här, bara bli bättre på allt det jag skulle vilja göra resten av livet. Typ. People to recall.